Det finns nästan oändligt många olika lukter i världen. Både trevliga och otrevliga sådana. Vi uppfattar lukter på två olika plan. Medvetet och analytiskt försöker man härleda lukten till en viss orsak eller luktkälla. Dålig lukt varnar oss för till exempel skämd mat. Men många lukter påverkar oss även omedvetet och väcker känslor. En person som luktar gott uppfattar vi kanske som sympatisk. På samma sätt upplevs illaluktande människor som osympatiska. Och en lukt som man tyckte var äcklig som barn kan framkalla kvällningar hos en även som vuxen. Man kan grovt dela in tungan i tre områden: tungspetsen, mittpartiet och tungroten. Vi ska ta en kort titt på vad som finns runt omkring tungan också. Längst bak i svalget går munhålan och näshålan ihop. Där finns det alltså en direkt förbindelse. Det är inte minst därför som lukt- och smaksinnena är tätt förbundna med varandra. Långt in ser man också halsmandlarna, vilka hjälper till att försvara kroppen mot bakterier och virus. Munhålan avgränsas upp till av den hårda gommen, som längre bak övergår i det mjuka gomseglet och gomspenen. Längst ner i munnen, längs sidorna, sitter sex stora spottkörtlar som varje dag producerar över en liter saliv.